Men nu det står det permanent uppehållstillstånd. Så det betyder att jag får vara i Sverige, i lugn och ro. Jag har varit i Sverige, december blir 8 år. Det var dagar som jag mådde jättedåligt. Att jag kunde inte göra någonting. Nu känns det bättre, nu känns det inte bättre, bäst kan man säga. Mohammad är afghansk medborgare. 2015 lämnade han mamma Raila och 14 år gammal började han resan via Iran, Turkiet, gummibåt till Grekland och sen vidare genom Balkan, Österrike, Tyskland till Malmö. Nu har han bokat en resa för att återträffa sin mamma i Iran. Det blir snart 8 år jag har inte träffat dem.